Nödcentralen Mariehamn. Jo, hej, Kurt Wikby här. Ja, behöver du hjälp? Varför tror ni alltid det när man ringer? Det här är ju nödcentralen. Jo, men nu kan man väl tänka sig att jag bara ringer och vill prata så där annars också. Nå, då ringer du inte hit. Det här är ett nödnummer. Jo, april, april på dig, Henrik. Nej, det var lite skoj bara. Va? Jo, när att jag bara ville ringa och prata. Nej, det är så att frugan har spräckt blindtarmen och behöver en sån där ambulans. Jag ville bara narras lite med henne och dra ut på tiden här. Så du skojar medan din fru är i livsfara? Ja, när hon ligger nu och flinar åt det i alla fall. Eller ja, hon är väl medvetslös. Hur är det annars då? Vart ska vi skicka ambulansen nu? Ja, just det, ja. Jo, du kan skicka den hit till... älskling, vad har vi riktigt för adress? Nej, men inte kan hon ju svara på det när hon är medvetslös. Är det inte lite humor så säg? Kockan! Kockan! Helvete, nu har hon en elpistol. Sabla, vi får höra senare, Henrik. Varför gav jag henne en elpistol egentligen? Jag ska döda dig, kockan! Inte om jag hinner först, älskling. Jo, mojken då, Henrik, mojken!